gosse. Ja. Det var en gång en kaningosse som satt på blomman. Och den blomman var en gran. Och det var ingen gran, det var en tjus. Vad var det för någonting? En på din gran? Nej, tjus. Det var en gran och tjus. Det var en gröna gran och grus. Och det här var inte roligt, säger det. Men det här var i alla fall roligt. Men du måste börja nu. Fast jag ska prata lite till. Fast jag måste spela nu. Fast det måste inte jag. Nej, kan du sjunga någonting då? Bäbär vitt lämnar den kommer inte fram. Ja, den där. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Någon öl. Håll, säger den. Nu ska du ta kort på mig. Kan du någon mer sång? Ja, jag känner bara. Kan du någon mer sång, Karin? Ja. Men Bäbbe vita lamm. Hela natten. O hela natten kan du, va? O hela natten. Bäbbe vita lamm. Ja. Jo, hon har inte missat den andra gången. Bäbbe vita lamm. O hela natten. Du dög inte. Hon skulle in. Är Nino här? Är du trött? Ja, Nino. Det är också bara